Runway 19er ready for departure, straight out departure. Då är det dags för oss att fixa en leverans till Airfix och flyga till Göteborg. Han bor visserligen inte riktigt i Göteborg, men om vi bara fäller den någonstans över Göteborg så kan han och Pia-flickan hämta upp den där någonstans. Han bor visserligen i Kungsbacka, men alltså, så vitt jag som i egenskap av stockholmare bryr mig, så är Kungsbacka typ Göteborg. Och sen får ni gnälla hur mycket ni vill på mig i kommentarsfältet. Och när jag har bjudit in en massa arga göteborgare, vad fan har jag gjort? Snart så kommer jag säkert också förelämpa Bingolotto, och då kommer ni att söka upp mig och påminna mig om att ni alla heter Glenn. Sådär, nu när vi på tre olika sätt har förelämpat hela Göteborg, så ska vi försöka stilla deras heliga vrede genom att ta en flygtur över stan och se vad fan de har gjort med Liseberg. Jag kan, efter att ha sett vad de gjorde med Gröna Lund och vad som saknades i modellen över Stockholm, så kan jag ju bara säga så här: det finns inte att Liseberg ser överhuvudtaget ut som det gör i verkligheten. Men jag kan ha fel. Det kan vara så att de faktiskt har försökt fixa till det. Däremot så börjar vi se det här fenomenet med gröna vägar igen. Just Malmö hade inte så mycket av de här gröna vägarna, men dessvärre så hade ju Stockholm det. Stockholm hade väldigt mycket av de gröna vägarna. Så Stockholm hade det ju ändå lite värre, får jag väl ändå säga. Stockholm tyckte att det var betydligt mer illa. Så vi får... Additional operators have just arrived. Välkommen Eriksen till denna tur över Göteborg. Jag märker att de arga göteborgarna redan håller på att strömma till här. Så då ska vi... Jag tror att det är Göteborg vi har framför oss. Alltså det finns väl hundratals likadan stora städer i Sverige. Så nej, skämt åsido, jag vet att det vi har framför mig antagligen är Göteborg. Men jag kan ha fel. Det kan vara Trollhättan. Kan vara Borås. Kan vara Jönsered, så vitt jag vet. Nej, jag ska jag tänker inte lova någonting, men jag tänker försöka sluta mobba Göteborg. Jag är stockholmare, så ni får faktiskt ha tålamod med mig att det är väldigt svårt för mig att frångå mina principer på den här punkten. Vi ska bara anropa ATC och se till att de vet vad vi håller på med. Så, Jora, då har vi Göteborgs central rakt framför oss där. Och industriområdet Älvsborgsbron där nere. Marinan ser ut att ha fullständigt sjunkit. Den är i alla fall väldigt platt. Ullevi ska vi väl försöka. Ja, men där har vi Ullevi. Ullevi var väldigt lätt att se i alla fall. Och om det där är Ullevi i Göteborg, så borde Svenska mässan ligga åt det här hållet, nära gamla Ullevi. Och mitt emot Svenska mässan har vi ju då ett bostadsområde. Liseberg har gått i konkurs under pandemin, och även om man ser spår av Lisebergsbanan på fotorna där, så verkar det definitivt som att Liseberg helt enkelt bara har fått bli någonting annat. Så var det med den saken. Liseberg existerar alltså inte i Microsoft Flight Simulator 2020. Så vi kan väl ta ett till lågpass över Ullevi. Kan till och med försöka pressa planet lite. Se om vi kan göra en liten lågsniffflygning över just Ullevi.
hoppas jag är rätt i jorda. Där. Där fick vi en bra... Oj, nu får vi se till att inte träffa träden bara. Så. Och efter Ullevi, Svenska Mässan och Liseberg, vad finns det egentligen att se i... Det verkar definitivt som att de behövde gräva upp större delen av Göteborg för att bygga Västlänken. Men ni har i alla fall inte en massa gröna vägar. Det verkar som att Greta Thunbergs inflytande har varit begränsat. Istället så verkar ni ha otvätt... Nej, där har vi lite gröna vägar. Återigen det här med att ni kör på gräs och rakt ner i vattnet. Så... Ja, den här vägen får vi väl anse är under all kritik. Det är liksom, vad hände här egentligen, får man väl fråga. Alltså återigen, jag förstår att det här paketet bara är en mindre uppgradering som är till för att fixa de värsta problemen. Men om man nu ska fixa de värsta problemen, då känns det som att man kan ta sig lite mera tid och titta på en karta. Det är liksom där någonstans, det är där någonstans som vi får... För alltså, visst, okej. Okay. Det är gratis, de tar inte pengar för det här. Och det är tur det. Hade de tagit pengar för det här hade jag varit väldigt besviken. Men... Och jag förstår också att tekniken har sina begränsningar. Men jag får nog säga så här, jag väntar nog hellre i sådana fall på att en tredje part släpper ett vettigt Sverige eller ett vettigt Stockholm. Men alltså, det här med Gröna Lund och Liseberg inte är korrekt representerade när just nöjesfält är så roliga att flyga förbi. Det är liksom ett okej kännetecken. Och jag förväntar mig inte ens att deras attraktioner ser ut som de gör i verkliga livet. Jag gör inte det. Men jag förväntar mig någonstans mer än att en stad med 1 miljon invånare och mer har lite mer att tala för sig än bara att de har fått med Ullevi. Det är liksom...